Sånt går det inne. Det är nytt på det. Du vet, här satt man slangen och häng upp fläsken. Det var inte så. Men det var en som hittade på den här. Den satt skogsplantering. Och körde ner här i stället. Det var mycket bättre. Vad får jag vinke? Tjenare! Du är större för den. Kommer du ihåg den? Loftdalen. Du betalar 500 för den. Ja, det var inte den här. Hon trodde hon att det var något. Får jag 20 för vinken? Ja. Hej. Jaha! Nu ska vi sälja Lennarts badvagn. Hitta rent vatten fortfarande. Här var landet. Vad får jag för varje läckplåd? Tänk att få en här utanför. Med blommor. Vad vackert. Får jag trädbuller? 100 har jag. 150 har jag också. 150. Då tror jag för 150. Får jag en 100 för Bobbe? Den sa jag. Ja, kom upp med 100. Så. Det som är intresserad traktor ska gå och titta på den. Den kommer jag att få. Minipriset är 2000. Ja, bra det. Landsbyta, är det någon som äger det? Ja. Va? Ja. Är det någon som vill ha programsprutan? Nej, jag fick en pump. Ja, hänga på väggen här och här. Kan jag ha en blomkrupa? Finns inte bättre. Vad snyggt det är. Slinge växt då på. Ingen som i eller 20 för. Nej. Ja, jag tänkte. Nu har jag en.